med i helikopter. Tar oss genom landet och de kallar oss för Sverigetopp. Vi vårt flyg till och med på EU-moppen. Tar oss genom landet och de kallar oss för Sverigetopp. God kväll, mycket, mycket varmt välkomna till Landet runt som är tillbaka igen efter en veckas Melodifestivaluppehåll. Det innebär att vi har en hel del saker att ta igen. Bland annat så har EM i bilbana gått av stapeln. Missa inte våra rapporter därifrån. Efter det så kommer vi att presentera en helt ny och, vill jag påstå, unik musikmaskin. Den är tyst nu, men om vi bara väntar ett litet ögonblick. Tackar. Dessutom här ikväll så kommer faktiskt vi här på Landet runt-redaktionen att ta åt oss äran för att Sveriges kanske mest berömda liftare inte längre liftar på egen hand. När det gäller musik för övrigt så har vi fått ett intressant mejl eller brev faktiskt hit till Landet runt-redaktionen i veckan. Det står så här: hej Landet runt, här får ni min musikmaskin som jag har byggt av danska byggklossar. Hälsningar Andreas Eld. Andreas, vi har tittat på maskinen, vi tycker att den ser intressant ut. Vi kan göra som så att du och maskinen går och värmer upp. Under tiden så träffar vi en av era kollegor. Ja, först träffade vi Evelyn Glennie som är hörselskadad men ändå en av världens främsta slagverkare. Efter det så hade vi ett möte med Andreas Eld och hans musikmaskin som för övrigt just i detta nu ställs ut på Flygvapenmuseet i Linköping. Exakt på vilket sätt maskinen räknas som ett flygvapen, det framgår inte i Andreas brev. De danska byggklossarna i alla fall som Andreas har byggt sin maskin av, de brukar man ju normalt sett kanske inte förknippa med som beståndsdelar i musikinstrument. Därmed inte sagt att det är någonting som vi tycker illa om. Tvärtom, nu hoppas vi på fler leksaksinstrument.